Sten, sax, påse. Okej. En, två, tre. Och då får jag sax och klipper sönder din påse där. Påsen, nej. Det är ju förkåsen. Nah. Till masugnen på Domnarvet. Krossar ju saxar så. Jippie. Fast finns den, Mås? Ja. Ses som ett dygn då. Finns det? Finns här. Grattis. Ja,